Vårt absolut viktigaste mål har hela tiden varit att hitta ett hjälpmedel till våra takstolsmontörer som förenklar deras vardag och arbete. Och samtidigt kunna effektivisera vår produktion. Jag heter Mikael Rosberg, jobbar som produktionschef på MP Nilsson Teknikcenter. MP Nilsson Trävaru AB är ett familjeägt företag som grundades 1907. Vi har ett antal byggvaruhandlare och även en produktion där vi tillverkar takstolar sedan över 45 år sedan. Och även väggelement specialemballage som vi har hållit på med i över 25 år. Samarbetet mellan MP Nilsson och Randek går långt tillbaka i tiden. Redan 70-talet tog vi de första kontakterna. Vi tittar ju ständigt på att förbättra vår verksamhet och framförallt då hjälpmedel till våra operatörer och montörer. Vår takstolstillverkning består av 4 arbetsstationer som ligger i linje. Och så totalt sett så har vi 60 meter pressyta. Så när Randek presenterade sin lösning med LRP-laser så kände vi direkt att här var vi något på spåren. Så att vi valde att investera i denna produkten har att göra med att vi uteslutande jobbar med kundunika projekt. Vi har alltså inga standardprojekt i vår verksamhet. Och då är ställtid en väldigt stor del av vår tillverkningstid. Lösningen täckte alla de kriterier som vi hade satt upp från början. Arbetsprocessen är faktiskt väldigt enkel. När våra konstruktörer har ritat sina stolar så bara med en enkel knapptryckning så exporteras det en laserfil. När sedan montören startar sitt takstolsprojekt så bara laddar han hem den här laserfilen och börjar projicera pressplåtar och virkesplacering. Vi har fått ett hjälpmedel till våra takstolsmontörer som gör deras vardag enklare och samtidigt vår produktion effektivare. Vi märker direkt om vi skulle lägga en plåt fel, det syns direkt med hjälp av lasern. Samtidigt har vi fått en effektivare produktion då vi har kortare ställtider. Vi har även fått ett system som hjälper oss att på ett mycket enklare sätt lära sig bygga takstolar.